och välkomna till årets rampljus. Jag heter Sasha. Och jag heter Nils. Och i år har vi med oss Kultursommarkortet som tar oss ut på en tur över hela nordvästra Skåne. Vi lovar att bjuda på massor av superhärliga tips för utflykt och hemester. Sasha, visst är det så att du drömde om att bli lokförare när du var liten? Jaha. Då tycker jag vi drar till Järnvägens museum i Ängelholm. Välkomna till Järnvägens museum. Tack så mycket. Järnvägens historia visar vi här. Mycket kring järnvägens tillkomst, betydelse för samhället, en omvälvande förändring. Spåren börjar i gruvorna på 1500-talet. Man kommer på att det går lättare att rulla vagnar på trärälsen och rulla det direkt på gruvgolvet. Och sen så på den vägen är det. Ja, det är häftigt. Ja. Någonting som jag tyckte var jättekul när vi kom hit, det var att ni har väldigt mycket som man kan ta och känna på och dra i och här och på testa. Museet och testa. Det har vi. Vi har vår 1,4 tons vagn där man får känna på hur det känns att flytta 1,4 ton. Och det är lättare än vad man tror. Ja. Tack vare. Järnvägen är låg friktion, det är räls och hårda stålhjul. Så kan vi ju titta på den där. Just det. Ja. Den vet jag du är sugen på. Ja, väldigt sugen. Och det man får göra är att man tar repet som ligger där. Och så drar man allt vad man orkar och ser hur stark man är. Vad roligt, det måste vi prova. Ja, det gör vi. Ja. Ja, tack så jättemycket. Ja, tack. Tack. Jag tror du skulle kunna vara en arbetshäst. Ja, 46 var du uppe på. Ja, 46. Nästan en åsna. Ja, du är... Så här såg tågen ut när jag var liten. Men här är ju den här tillfälliga utställningen. Ja. Bröderna Eriksson. Ja, men precis. Båda började ju på Göta kanal. Balsam från Platen, mina hemtrakter. Känner du att du connectar? Ja, jag känner ju lite det. Bra! Två fingrar. Vad nu klarar jag. Nu klarar jag. Oh, förlåt. Alltså, vi var tvungna att ta en kaffe, va? Ska du lasta kol eller ska du jag? Du lasta kol. Ja. Skitgörat. Tut! Nu kör vi. Ja. Okej. Okay. Bra! Vi ska satsa på att bli lokförare ändå. Nu tuffar vi vidare till Krapperup slott, tycker jag. Ja, okej då. Det här ska vara jättefint. Men du, kan vi inte ta mölledammarna vid Bosrup på vägen? Ja, vad finns där? Ett jättefint naturområde. Ja, gärna för mig. Hade du orkat gå runt 2,5 mil här? Alltså, ja. Eller stanna och prata med ankorna. Ja. Vilka fåglar kan du höra? Det är en talg också. Det var en nötskrika. Jag ser, jag tittar på. Okay. Nej, jag har ingen aning. Det är koltrast. Det är koltrast. Det är den enda jag kan. Jag har hört att det spökar här. Har du? Ja. Det har legat i byggnader här sedan andra hälften av 1200-talet, så det är inte jättekonstigt. Men vad har du hört då? Jo, det finns ett rum där man varje kväll drar åt sängöverkastet. Och varje morgon så finner man det helt ihopskrynklat. Var det som att någon har sovit i det? Japp. Gud vad läskigt. Mm. Spännande nu. Mm. Ser du vem jag är lik, Sasha? Berätta. Edvard Persson. Här satt Edvard Persson i filmen Livet på landet. Öskebrunn! Ja. Det är bra. Ja. Allt finns här. Vi ska sätta oss och vila lite. Jag kan tänka mig att vila lite. Visste du att i Skottland anses rhododendron som en invasiv art? Nej. Man inte skulle vilja ha sånt här. Tokigheter. Nils, min namne, och Ellen Gyllenkärna genomförde 1880-1930 omvälvande förändringar med hjälp av två danska trädgårdsarkitekter. Edvard Glaser och Jens Peder Andersen, hans efterträdare. Resultatet blev den här rhododendrongången med källvatten som jag tror vi kommer komma fram till. Men vad säger du? Ska vi åka vidare? Ja. Tack för att ni tittade. Vi ses nästa vecka. Hej då! Hej då!